vi en representant från regeringen och den offentliga sektorn, Daniel Johansson, ni är statssekreterare på Näringsdepartementet. Sen har vi Olle Blidholm, representant för storföretag IKEA, som är sustainability, jag vet inte vad det heter, Olle, på svenska. Hållbarhet, tack. Ja, det var svårt. Och så har vi en representant från finansvärlden, investerarsfären också, Harald Overholm. Välkomna allihopa. Jag skickar runt den här efter att Daniel har presenterat sig, så Magnus har också en mick där. Daniel, varsågod och presentera dig. Okej. Funkar den? Ja, det gör det. Bra. Ja, Daniel Johansson. Jag är ny statssekreterare hos Maud Olofsson sedan 3 veckor tillbaka. Jag har tidigare suttit på samordningskansliet i statsrådsberedningen där, så att säga, där slutförhandlingarna av politiken äger rum med ansvar för finans- och arbetsmarknadsfrågor. Och dessförinnan har jag varit i finansmarknaden i 8 år. Och dessförinnan så jobbade jag på Centerpartiet på riksdagskansliet och var bland annat delaktig i förhandlingarna med Socialdemokraterna om saneringen av statsfinanserna på 90-talet. Min bakgrund i finansbranschen kanske kan vara lite relevant utifrån ett annat perspektiv. Jag är ju nytillträdd och med risk att låta lite tråkig så kan jag inte alla delar i statens innovationspolitik och så, och alla satsningar, men jag är beredd att lyssna på goda idéer och så, och jag har väl en del betraktelse själv när det gäller liksom hur jag tror att utmaningarna ser ut, helt enkelt. Känner igen mycket av det här, att jag tror att i kommunikationen mellan riskkapitalister och företag så har jag intrycket av att det finns ett ganska stora missförstånd. Jag tror att det ligger på båda parter, och jag tror att man måste som miljöföretagare måste man lägga mycket energi på att vara pedagogisk när man presenterar sina idéer. Men jag tror man måste lägga mycket energi på att också tänka igenom, även om man inte är en affärsutvecklare i första hand, och snarare en miljötekniker eller har goda innovativa uppfinningar, så tror jag man måste ändå försöka lägga lite energi på hur man ser affärsdelen av fortsättningen innan man tar kontakt med riskkapitalister, om man ska hamna i ett bättre förhandlingsläge. Så tycker jag själv att det är lite bekymmersamt att många stora riskkapitalister i Sverige gärna verkar stå lite vid sidan om. Jag vet inte varför. Ett skäl kan ju vara det att vi har många små företag som är duktiga på avgränsade områden, men att det är svårt att gå in. Liksom. Man tittar, det känns som ett väldigt språng från de ganska små företagen upp till Alfa Laval, ABB och även Ericsson, som jag tycker faktiskt är ett miljöteknikföretag. Men alltså, det är ett gigantiskt språng däremellan, och det finns utmaningar i att utnyttja de stora företagen som att få hjälp att komma ut i världen. Också att bättre nyttja statens olika institutioner, så som Exportrådet och andra, ambassader och annat. Bara för att säga någonting om de utmaningar jag ser. Sen tycker jag nog att man kan se klimatarbetet internationellt som ett misslyckande så här långt. Men man kan nog det är nog inte frågan om, utan när man får ett klimatavtal. Så om man som Sverige, som har en tradition av effektiva ekonomiska styrmedel, hyfsat med konkurrens, goda institutioner, vi har också klarat finanskrisen förhållandevis väl, så kan man konstatera att vi har ganska många goda byggnader i grunden, så att säga. Och det är förstås en svårighet affärsmässigt att inte veta när det liksom genomstora genombrottet kommer, men att det kommer, det tror jag man kan vara ganska säker på. Det var positivt att höra, så några som var med i Köpenhamn.
var inte alls så positiva och det kändes väldigt tufft och jobbigt och deppigt efteråt. Men däremot så är det några jättegoda exempel, bland annat Climate Solvers och svenska regeringen som gör skyldiga. Det är bara att visa riktigt ledarskap och politiskt mod så klarar vi det här. Så att vi har lite förväntningar för den nya regeringen, den nya gamla regeringen, får vi se vart den tar vägen. Men jätteintressant att fråga också när det gäller riskkapitalister och bristen på riskkapital här. När det gäller klimatfrågan så tror jag man samtidigt ska vara ödmjuk för att vi vet inte, vetenskapen vet inte hur farligt, hur illa ute vi är. Så att vi kan ju vara för sent ute i princip. Men det är så att säga en öppen fråga, men riktningen tror jag är ganska självklar. Vi kommer förr eller senare få avtal som styr utvecklingen. Absolut, och så såg vi exempel idag på fantastiska lösningar som kan hjälpa oss. Och innan Daniel så tänkte jag att vi tar en runda, så Olle, varsågod och presentera dig också. Ja, Olle Blidholm heter jag. Jag jobbar som utvecklingschef på IKEAs koncernstab för hållbarhet. Det är en liten stab. Vi jobbar med, jag har bland annat jobbat med att ta fram den långsiktiga inriktningen, målen för vårt hållbarhetsarbete som vi har jobbat med den senaste tiden. Generellt sett kan man väl säga att inom IKEA så är sustainability, som vi kallar det för, högt upp på dagordningen. Det är ett av fyra prioriteringsområden kan man säga för den nya koncernchefen Mikael Olsson. Och när det gäller vår approach inom hållbarhetsområdet så kan man väl säga att vår ambition är att jobba brett, inte bara med våra egna enheter. Om man tar till exempel klimat som ett exempel, så är våra egna varuhus och lager och fabriker, så att säga, det är 2% ungefär av vår klimatpåverkan. Så att mycket av vår klimatpåverkan kommer uppströms ifrån användningen av material till exempel. Och det kommer också nedströms kunderna som använder produkter som drar energi. Så att vår ambition är självklart då att vi måste jobba över hela linjen och inte bara titta på vår egen verksamhet, utan det är viktigt. Man tar produkter, gröna produkter, så är väl strategin om kort att inte skapa något grönt sortiment egentligen, utan vi vill förflytta hela vårt sortiment, att alla våra produkter på IKEA ska bli mer och mer hållbara. Så det är en viktig grundförutsättning när vi tittar på spännande nya produkter. Också är viktigt att de här produkterna är, att det finns en potential för dem att de ska finnas till rätt pris, så att säga. Det är väldigt viktigt, alltså, i och med att vi inte ska skapa någon grön nisch, vi ska inte ta extra betalt för gröna produkter, så ska de här produkterna alltså vara, det ska vara konkurrenskraftigt prismässigt också, så det är viktigt. Och självklart så måste vi uppfylla alla andra krav som vi har på produkten när det gäller alltså funktion och kvalitet, användbarhet hemma för kunden och så vidare. Så det är också en väldigt viktig investeringsansvarig på en fond som heter Sustainable Technology Fund. Vi är en riskkapitalfond som har funnits i 3 år nu. Vi är ungefär 500 miljoner i svenska kronor i kapital att investera i miljöteknikbolag, som är en bred definition för oss då, clean tech eller sustainable technologies. Men med grovt sett kan man säga att vi investerar i små bolag, inte startupbolag, utan vad vi kallar för expansionsfas, bolag som ofta har en färdig produkt, en färdig marknad, har fått sina första kunder men som behöver kapital för att gå vidare och expandera den produkt de redan har. Det typiska fallet är att man behöver bygga ut en större produktionsanläggning, eller att man helt enkelt behöver kapital för att kunna få förtroende från stora industriella kunder, kunna visa att man har ett bra team och så. Och det betyder att vi inte är med och finansierar väldigt nya bolag eller väldigt bolag som är kvar på forskningsnivå, utan att ofta har det gått kanske 3, 4, 5 år av bolagshistorien innan vi kom in. Jag har själv jobbat med den här branschen i 4 år som investerare, innan dess som analytiker. Även pluggat som civilingenjör i den här branschen. Och parallellt med det här jobbet på Sustainable Technologies Fund så har jag sedan ett år tillbaka någon slags halvtidstjänst kan man säga, som forskare på Cambridge i England, där vi tittar på ett forskningsprojekt som handlar om industriell utveckling i miljötekniksektorn och jämför hur innovativ miljöteknik sprids jämfört med andra högteknologiska branscher som IT och biotech. Och tanken är att ta med sig de kunskaper man får som investerare i området till den akademiska världen och liksom hitta den kunskapssynergin. Men
genom vårt arbete på fonden så jag själv under de senaste åren förmodligen träffat 200-300 bolag i den här miljötekniknischen i Norden, och man ser väldigt